För er som är nya, jag tror det är några här som är nya som jag inte har sett förut. Så heter jag alltså Mats Molén och när jag började jobba med de här ursprungsfrågorna så var jag helhjärtad evolutionist. Jag trodde på allting som stod i läroböckerna att det var fakta och sanning. För att göra en lång historia kort. I samband med att jag skulle börja undervisa det här i naturvetenskapliga ämnen så började jag fördjupa mig i det hela och lösa den fackvetenskapliga litteraturen, alltså inte läroböcker och sånt, utan forskarnas egna rapporter och vad de hade kommit fram till. Och ganska snart upptäckte jag att massor av saker som jag hade lärt mig som fakta, det var inte fakta, utan det var tro och tolkningar. I forskarnas rapporter så stod det vad man hade undersökt och då såg man att det här de säger, det är en sak, det som man ser i böcker och tv och sånt, det är en annan sak. Jag kan ge ett enkelt exempel som jag kommer på. Man skulle mäta bakgrundsstrålningen i universum som är någon slags strålning som är från Big Bang som ska finnas i hela universum. Och eftersom universum är ojämnt så borde man se vissa ojämnheter i den här strålningen som kommer från själva den stora smällen. Och sen mätte man den här strålningen och såg att den var faktiskt ojämn. Och så stod det överallt att nu har man bevisat Big Bang. Universum är ojämnt, strålningen är ojämn. Allting stämmer. Personen som gjorde det här instrumentet som mätte ojämnheterna, jag känner inte honom personligen. Men jag känner en som känner honom personligen. När han fick se det som stod om de här mätningarna så sa han, men vänta nu, det här som det står om min maskin, det kan inte min maskin mäta. Alltså min maskin som jag har tillverkat kan inte mäta det här. Sen läser man den vetenskapliga rapporten av forskarna som gjorde undersökningar med den här maskinen. Och då skriver de så här, vi undersökte med den här maskinen om det var ojämnt i universum. Och vi kom fram till att det var det inte. Maskinen visade att det var jämnt. Det stämde inte med den här bilden. Alltså om universum är ojämnt så måste också själva smällen på något sätt ha varit ojämn på något sätt. Eller ja, åtminstone strålningen som är i bakgrunden borde vara ojämn. Så det skrev de. Vi fick fram att det var jämnt. Men sen skrev de så här. Sen undersökte vi bakgrundsbruset i maskinen. Ni vet om man har en gammal radio och försöker ställa in en kanal, då börjar det låta en massa brus. Och sånt där finns i alla maskiner. Mer eller mindre på något sätt, fast det låter ju inte så där. Utan det finns alltså lite skräp i bakgrunden som beror på, ja, maskinen själv. Och så gjorde de så att de gjorde statistik på bakgrundsbruset i maskinen. På skräpet i maskinen. Och då fick de fram att kanske kan det vara ojämnt. Ja, men även om det skulle vara så ojämnt, så lite ojämnt, så var det 10 gånger för lite mot vad de behöver. Så alltså, man kan väl säga att det där var en av sakerna som gjorde att Big Bang-teorin inte fungerar. Det finns massor av andra saker. För er som var med igår, så vet jag att jag pratade ju om sådana här stenar. Det är ju väldigt fascinerande när man hittar stenar. Det här är ju bara en sten för oss, men om man hittar var stenen kommit ifrån och så börjar jag leta fram det så ser man att den här och en massa andra, och så undersöker man stenen, det är faktiskt bitar av dinosaurieben. Så vi har, ja, som jag sa, massor i år, så har jag en massa dinosauriebitar med mig. Det intressanta med de här, egentligen är det intressant med alla skelett och fossiler och sånt, men det är det som stod i det här numret av Genesis. Och det är inte Genesis som har publicerat det, men vi har rapporterat det och skrivit bilder om det. Och sen har man gjort mer under vetenskapliga undersökningar om det. Och det är att när man hittade sådana här ben av Tyrannosaurus rex och tog i tur med bitar, så inuti skeletten så fanns det mjukdelar fortfarande. Som mjuka delar, som blodkärl och annat.
Då kan man fråga sig, kan de här dinosaurierna vara 65 miljoner år gamla? Som man då säger. Och så är det kvar kött. Eller något som, ja, de har gjort DNA-analyser på det nu och sett att det alltså kommer från djur. Det är inte något skräp. Utan det var riktigt DNA, alltså arvsanlag. När de gjorde de här diskussionerna så, ja, det blev ju våldsamma diskussioner. Kött kan inte vara kvar så här länge som 65 miljoner år. Det man gjorde innan dess kanske var mer talande. Då hade man hittat insekter i bärnsten, som jag har en massa där borta också. Hade man hittat DNA och proteiner. I sånt som man ansåg var, ja, typ 100 miljoner år gammalt. Det hade fossilforskarna hittat. Men kemisterna, de skrev då, vänta ni. Ni säger att ni har hittat DNA, alltså rester av kött och sånt i såna här insekter i bärnsten. Men tyvärr måste ni ha gjort något fel. För i 100 år så har vi gjort vetenskapliga undersökningar, vetenskapliga observationer, vetenskapliga experiment som visar i både teori och praktik att lämnar man sånt här och sig själv, hur väl man än bevarar det, så av inre kemiska reaktioner så går det sönder. Det kan inte finnas kvar i mer än, ja, om man ser 100 000 år, det är alltså för mycket. Men alltså, speciellt inte 100 miljoner år. Så kemisterna sa, alltså ni fossilforskare som hittat DNA i bärnsten, i insekter, ni har gjort fel. Sen så tänkte då kemisterna här att nu ska vi själva göra samma experiment och visa att forskarna som gjorde det här, de har gjort fel. Vi ska ta och undersöka DNA i insekter eller insekter i bärnsten och se, finns det något kött kvar i dem, alltså proteiner eller DNA? Och förstås kommer vi att se, det fanns inget, för det kan inte vara kvar. Och så gjorde man undersökningar och så fick man fram, aj då, vi upptäckte samma sak. Det fanns DNA och proteiner i insekter i bärnsten. Och det vet vi ju av experiment, observationer och välbekräftade teorier med formler och allting om hur snabbt olika saker bryts ner. Att det kan inte ligga kvar i 100 000 år ens, skulle jag vilja säga. Alltså man kan inte veta precis exakt, men säg storleksordningen 100 000. Så de här insekterna i bärnsten, de kan inte vara flera 100 miljoner eller 100 miljoner år. De är bara 100 000 eller 10 000 år. Så de här kemisterna, inte. För de sa så här istället, eller de sa det inte. Men det måste de säga, tänka, vänta nu. Alla experiment, alla observationer, allting som vi ser och vet och kan, måste det vara fel på. Därför att den här tron som vi har, att de här är 100 miljoner år gamla, faller annars. Och det kan vi inte veta att det är 100 miljoner år gammalt. Det pratade jag om igår en massa, för det är en filosofi från 1795. Så hellre förkastar man fakta och teorier, experiment och observationer än det som man verkligen vet, så att säga. Bara för att behålla tidsskalor och allt möjligt annat. Och som jag sa igår, jag säljer alltså sådana här dinosaurieben med kött i. Nej, de här bitarna är inte kött i. För de är för små. Men de kommer från samma plats där man hittat dinosaurier med kött. Ska vi se. Nu ska jag göra en teknisk operation. Böja knä. Och sätta på den där. Så. Alltså, när man undersöker vår historia och jorden, så kan man ju alltså göra olika undersökningar. Vi kan se att jorden är rund. Sånt som man kan göra experiment och observationer på idag, det funkar ganska bra. Ska man bygga en bro så måste man göra experiment och observationer, teoretiska beräkningar innan man bygger bron, annars blir det skräp. Om man ska undersöka hur snabbt saker och ting bryts ner, DNA, proteiner, då kan man göra experiment, observationer och teoretiska beräkningar och se gång på gång på gång hur snabbt det bryts ner. När det gäller jordens historia så är det lite grann svårare. För det är en unik historisk händelse. Det hände bara en gång. Det går som inte att
återupprepade. Det var ingen där som filmade. Det här är två filmkameror här. Så det här ska sändas live. Sen är det väl sänds live just nu. Det gör det inte. Så ni kan säga dumma saker. Om ni inte vill vara med på bild kan ni hålla för med att ni ställer dumma frågor. Det är jättebra med dumma frågor. För att om ni kommer ut i samhället och råkar säga dem, då är det inte säkert att alla blir glada. Vi blir glada för att få dem. Men i alla fall, jordens historia är lite grann svårare. Sen finns det då de som lägger in såna här religiösa tankar och åsikter i det hela. Alltså idag så pratar man mer och mer om att vi människor är kemikalier. Och endast kemikalier. Ateisterna, som har blivit mer pådrivande här i västvärlden, de har påverkat massor av kristna också att tro att ateismen faktiskt är sanning. Och en del av ateismen är sanning, om ateismen innebär att jorden är rund. Men även en del av deras tankebyggnader. Och man menar till exempel att vi styrs av kemikalier. Och det finns inget mer än kemikalier och elektriska strömmar. Så den man ska bli kär i till exempel, det beror på vad man får för kemikalier i sig. Det kanske inte kan stämma precis exakt, men får man olika kemikalier blir man kär i Stina eller Anna eller Anders eller en bänk eller en port eller precis vad som helst. Det är bara olika kemikalier och man kan inte göra någonting åt det. Och ja, så är det bara. För några år sedan här så kom de alltså till den mest intressanta slutsatsen, de här ledande ateisterna, och det var att de faktiskt hade upptäckt att de inte fanns. En ledande kvinna som var evolutionist skrev att så kom jag på det en dag, helt fantastiskt, jag finns ju inte, det är ju en bluff. Alltså att jag känner att jag finns, att jag är någonting, jaget, det är ju bara en bluff. Därför det är ju bara kemikalier och elektriska strömmar. Och jag, därför finns jag ju inte, utan det är bara en illusion. Och hon blev glad, för hon sa, då behöver jag inte bekymra mig när jag kör hem. Ska jag köra rakt fram eller till höger? Utan hon sa, nu kör jag bara och jag känner mig glad och det har gått bra än så länge. Men man undrar vad hon hade för problem eftersom hon blev glad för att hon inte fanns. Att hon inte var någonting. Men har man den synen på människan, och inte bara på människan utan på allt möjligt annat, så kan det vara svårt att hålla kvar en hög syn på människan och människovärde. Bibeln, den är väldigt exakt i den frågan. Bibeln säger så här: alla människor är lika mycket värda därför att de är lika bra på att spela fotboll. Så står det. Därför att de är lika bra på matematik. Nej, så står det. Därför att de är lika bra på någon. Nej, så står det. Därför att de är Guds avbild, står det. Vi är värda något, inte på grund av vad vi kan och vet och har gjort. Utan vi är värda något på grund av avbilden. Och då har vi ett så mycket högre värde än vad vi själva ens kan fatta. För är vi Guds avbild? Ja, alltså jag menar, vi underskattar oss själva allihopa. Vi förstår inte hur mycket värda vi är egentligen. Men det är ju för att vi är så vana med varandra. Så, ni vet ju det att en del fossil som jag har här, de är ganska dyra. Men på vissa ställen där har de det som gråsten. För dem är de inte dyrt, för att det finns bara där överallt. Ungefär som att det finns hjortron här på vissa ställen i Norrland och blåbär på vissa ställen och lignan. Finns det mycket runt omkring, då tror man att så här är det. Och det finns ju mycket människor här. Men det är inte det som... Alltså, vi är mycket mer värda än vad vi tror. Idag, som Anders har sagt tidigare när han har pratat, så har det blivit många gånger så här. Att ju mer man forskar, ju mer blir det så att när man upptäcker något, så då behövs Gud inte längre. Då blir Gud utsparkad ifrån verkligheten. Men som också Anders sa, så är det faktiskt så att ju mer vi upptäcker det, ju mer ser man intelligent design. Att det är någon skapare bakom, och evolutionisterna,
De får kunskapsluckornas evolution för att de får fler och fler och fler och fler problem med hur de ska förklara saker och ting. För att få det att gå ihop. När det kommer ner på vår nivå, då kan det ju vara på ett sätt, va? Men när det är på djupare nivåer, då är det ju lite svårare att förklara. Jag kom på att jag skulle visa en bild här. Jag har inte någon klocka på mig, Anders. Du brukar vara bra på det där att hålla koll på tiden. Absolut. Hur många minuter är det kvar nu då? 15. Och hur många sekunder? Minus 3. Okej. Bra. Här. Kan. Ja, men du behöver inte. Ja, låt dem ligga. För då får jag dem i rätt ordning. Det där är många timmar jobb. Jo, vad ska jag prata om? Alltså, det är ju faktiskt så att saker och ting utvecklas. Och man tror ju så här att först utvecklades livet från havet till land. Bland havslevande djur, eller om det var sjöar som en del tog, gick upp på land. Och sen så vid flera tillfällen så gick de tillbaka till havet igen. Och här har vi en av de första valarna. Och på den här valen, jag har faktiskt en bättre bild av den som jag ska visa, kom jag på. Där har vi den. Här har vi när den publicerades från början. Där har vi den första valen. Och titta på den. Den har fortfarande framben och bakben som ett landdjur. Men sen kroppen är ganska halformad. Och ja, i det här fallet så simmar den omkring och äter, eller försöker äta fisk. Så, den första valen visar många tydliga tecken på att den har varit ett landdjur. Det som man byggde upp den där bilden på, det var det som ni har där. Vad är det för någonting? Ja, det är faktiskt en skalle utav ett djur. Resten på bilden är fantasi. Brukar de berätta det när det kommer ner på vår nivå? Nej. Man brukar inte alltid berätta det ens när man är inne på forskarnivå. Utan man måste ofta låta olika forskare titta på samma sak innan man vet riktigt vad det är, så att det blir en liten debatt. Ja, mycket fantasi gav det där djuret. Men nu har man faktiskt hittat hela skelettet ändå. Här har vi skelettet utav. Och hur ser skelettet ut? Ja, inte som man tänkte sig. Det var ett landdjur med en liten svans. Och sen precis exakt hur det såg ut, det kan jag inte svara på, men så där har de i alla fall ritat det nu. Fast det fick inte lika stor publicitet. Alltså när vi får reda på det, då kan det se ut så där. Och sen efter ett tag så ser det ut så där. Är det där något som är ovanligt? Nej, det vill jag säga att det är det inte. Det är faktiskt ganska vanligt. Jag ska ta någon bild utav det. Hur mycket ska du prata om matmänniskor? Ingenting. Ingenting? Nej, men då tar jag bara lite snabbt. Så där kan vi få våra förfäder presentera det som. Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus, neandertalarna, Cro-Magnon. Jag tar det bara väldigt snabbt. Den första av dem där som kallas Lucy. När man undersökte den noggrannare såg man den här skelett som såg ut som nu levande dvärgschimpanser. Den gick som en dvärgschimpans och förmodligen var det en hona. Nej, förmodligen var det en hane. När man undersökte fotspår som man trodde att Lucy eller någon släkting till henne hade gjort, så såg man att den där varelsen hade gått exakt som en människa. Men det kunde inte Lucy ha gjort, för hon gick med tårna inåt och hon gick som en dvärgschimpans. Det här var någon annan varelse. Men den här okända varelsen som man bara hittat fotspår av,
Den hade väldigt små fötter, så den var väldigt liten. Den var mellan 120 och 140 cm lång. Så det var ju någon slags apliknande sak. Det kunde man se på att den hade väldigt små fötter. Och vad hade den för storlek på fötterna då? Ja, det stod hur många centimeter det var. Om man jämför det till svenska skostorlekar så hade den ungefär 38 i skostorlek. Är det någon av er som har 38 i skostorlek? Eller 37? Är du 120 cm lång? Du är inte jätte. Jag har också 38 kan jag berätta. Jag har jättesmå fötter. Men inte jag 120 cm lång. Så man överdriver väldigt mycket. När man tittar på de här figurerna så ser man, titta på armarna, benen, bålen, alltså för ryggen och framsidan. Ser nästan ut som en vanlig människa, fast den är lite krokig bara. Huvudet ser lite avviken. Men när man undersökt de här bålen, så att säga, kroppen och benen och armarna, så ser det inte alls ut som människor, utan de här som kallas Australopithecus. En del ser ut som gorillor, en del som orangutanger och en del som dvärgschimpanser. Den där Homo habilis, som ser nästan exakt ut som en människa utan huvud, den upptäckte man att man bara hade hittat huvudet av. När man hittade resten så såg man att den såg ut som den första. Homo erectus såg likadan ut från halsen och neråt som vi, men huvudet var likadant som, ja, jag brukar skoja om det, men jag hinner inte skoja. Den var likadan som den här. Tjocka benmärkar över ögonen, låg panna, lite mindre hjärna som kvinnor också har, och stort stort ansikt. Massor av människor som lever idag har precis samma utseende som de så kallade Homo erectus. Mest ur australier, aboriginer och inuiter, eskimoer. Men även en och annan indianhövding. För det där var en indianhövding och en och annan, ja, pingstpastor också. Fast den här hade inte låg panna. Men han hade ögonbrynsbågar i alla fall. Och han har inte så där jättestort huvud nu. Det är inte hjärnstorleken som är viktig, för annars skulle alla killar vara smartare än alla tjejer, och det är de inte. Så, de här Homo erectus, från halsen och neråt ser de ut som vi, huvudet ser ut som en indianhövding eller en pingstpastor. För det där var en pingstpastor, eller när jag träffade honom var missionsförbundarpastor, sen blev han pingstpastor och nu vet jag inte vad, han kanske har blivit missionsförbundarpastor igen. Neandertalaren ser ut som den här Valöje som var tungviks världsmästare i proffsboxning för några år. Ni kan hitta honom på nätet. Han brukar ofta ha en yxa och raka huvudet. Och Cro-Magnon ser precis ut som vi västerlänningar här uppe i norr. Men inte som aboriginer ur Australien. Så apor, indianhövdingar, frikyrkopastorer, vanliga människor. Jag ville visa det här för jag tänkte visa de här bilderna också. Alltså när man pratar om apmänniskor så får man ju se de där bilderna. Men man får inte se en massa annat. Fotspåren där som jag berättade om, när man hittade dem från början så sa man inte att de var Lucy, fast nu säger många att det är Lucy. Fast det finns inga som helst bevis på att det passar in på henne. Men några sa från början att det kunde ha varit en björn också. Men det ser ut som en vanlig människa. Sen har man hittat en tand av en apmänniska och byggt upp en hel apmänniskans hustru. Den trodde man på i 5 år tills man hittade käken. Och man sa till alla som trodde att Gud hade skapat människan: titta här har ni Hesperopithecus Harold Cook. Och kallade det Harold Cook som hittade den där tanden. Och den trodde man på tills man hittade grisen som den hade suttit i, för det var en gristand. Ett lårben av en apmänniska visade sig vara lårben från en krokodil. En annan apmänniska var tåben från en häst. Reben av en apmänniska var reben av en delfin. Och för typ 15 år sedan så skulle forskare från hela världen kolla på den första italienaren, en apmänniska man hade hittat i Italien. För att skoja lite med apmänniskoforskare. De skojar faktiskt lite med sig själva, det måste de göra för att inte bryta ihop. Så den här gången kan man säga att forskarna verkligen fick långa öron. För det visade sig att den här första italienaren, det var ingen apmänniska utan det var en åsneskalle som man hade hittat. Och sen har vi förstås den här berömda Piltonmänniskan. Som man gjorde 500 vetenskapliga avhandlingar på under 41 år. Tills man upptäckte att det var en skalle av en vanlig människa och en underkäke av en orangutang som någon hade slipat tänderna på.
och att det var de ledande forskarna på brittiska naturhistoriska museet som hade hittat, gjort det där, förmodligen tillsammans med en som upptäckte den så kallade Pekingmänniskan. Och hela tiden i läroböckerna kan man se gamla läroböcker, titta på den här Pilsonmänniskan, på de aplika dragen, det här är vår förfader. 41 år och 500 vetenskapliga avhandlingar dröjde det innan bluffen kom. Och jag vill säga, det är inte så stor skillnad på det och det och det. Tittar man på apmänniskor så ser det faktiskt inte ut som att vi har kommit hit sakta men säkert under år miljoner. Som man säger, utan det verkar som att människorna har skapats ganska färdigt. Nu ska vi se röran här på golvet. Men jag ska visa någonting därifrån. Eller vi ska inte skriva den. Ja, böjs. Nej, det är bra att vara lite ödmjuk. Jag tror inte att jag tar dem typ av det. Jag har en bild som jag vill visa. Bara för att den här vill jag visa. Där. Det där finns alltså i, har jag hittat i två stycken biologiläroböcker. En för ganska många år sedan, och det här är från den. Och för några år sedan så kom den tillbaka igen i en lärobok. Och det här är alltså evolutionen. Nej, den kommer nu tappas med Anders. Det här är alltså vad man tänker sig att ja, i framtiden kommer det att utvecklas och bli kanske så här. För att evolutionen har ju inte avstannat, utan den fortsätter. Som kristen kan man inte alltid veta allting. Men det är väldigt dumt att svara som jag sa lite grann igår. Tro bara tro och blunda, det är inte så bra. Om man inte kan svara så är det bättre att säga att jag vet inte nu. Kanske jag kan ta reda på det och försöka se vad är det för svar på det hela. Men när man undersöker alltså naturen omkring sig så kan man se mer och mer och mer att det som vi verkligen vet stämmer överens med vetenskapen. Som stämmer överens med hur man läser Bibeln ganska rakt upp och ner. Det är visserligen en tolkning fortfarande, men det ser ut som att det har kommit till urtyper av djur och växter. Det ser ut som att det var en väldig översvämning. Vi kan förändras en del. Här kommer du att prata om säkert. Han ska berätta lite mer om det. Ja, det var väl en bra inledning till vad han ska säga.